född på 50-talet, fostrad av vår tid. Mamma, pappa, barn, där fanns begreppen ro och fri. Man blev en duktig flicka med hästsvans och en vit rosett. Middag med familjen, det var så himla lätt. 60-talet flög förbi med friheten som rätt. Vi blev så jäkla nöjda, för de som alltid stod bredvid. Men nu så tänker inte någon av oss vara tyst. Vi är en hel generation som aldrig någonsin har sagt ett knyst. Och vill ni ha två röra på får ni gå någon annanstans. Nu ska vi ta oss tog för alltid retare någon. De ni talar med är inte någon från Fake Factory eller Robinson. Inte ens Lena Philipsson. Var faktiskt där. Radio spela Beatles hela tiden var man kär. Vi blev så jäkla snälla, vi bara log och tog emot. Ingen verkar fatta, vi gjorde mycket bra. Ingen lyssnar då, ingen lyssnar nu idag. Det som vi har att säga är varken löften eller hot. Men nu så tänker inte någon. Vi är en hel generation som aldrig någonsin har sagt ett kryss. Och vill ni ha två röra på får ni gå någon annanstans. Nu ska vi ta oss tog för alltid retare någon. De ni talar med är inte någon från Fake Factory eller Robinson. Inte ens Lena Philipsson. Och inte någon idol, nej. Ring. Kräm och 100 par skor. Vad kommer det sig? Jo, men i vår ålder, vår oerhört höga ålder, så består livet väldigt mycket av rynkkräm och skor. Kan vi väl säga, eftersom vi delar ett skointresse. Vi är skofetischister. Ja. Är det någon speciell typ av skor som ni föredrar? Ja, höga klackar. Ja. Alltså alla i princip som man inte kan gå i kan man väl säga. Alla som klämmer och skaver och som, nej, som man får stå still i. Ja, ståskor. Inte tåskor utan ståskor. Stämmer det med 100 par då? Dessvärre. Alltså vi, ja, i alla fall ihop har vi 100 par. Det har vi. Mm. Lite mer tror jag. Ja. Och då undrar man hur har de kommit in i garderoben? För vi makens granskande blickar. Ja, jag har sett att det är en och annan man här. Det är inte så många, tack och lov, och ni håller knuten. Alltså, jag tror att det kan låta ungefär så här hemma hos många av er. Har du nya skor? Amen, känner du inte igen dem här? Jag har haft dem hur länge som helst. Ja. Har du köpt nya skor? Åh, älskling! Ja, ja, det var jag. Alltså, på rea? Ja, ja, men du förstår, de var ju nedsatt. De var nedsatta 70%. Det var jättebilligt. Har du nya skor? Ja, ni fattar. Ni fattar vem jag. Är det Hasse? Alltså, Hasse, alltså, de här skorna, de har jag ju faktiskt ärvt efter din mamma. Känner du inte igen morsans skor? Alltså, min mor, hon hade bara tofflor. Alltså, ja, men då får jag vara Nisse. Bea, har du nya skor? Uppmärksam. Nej, de är inte nya. Ja, fast de är nya för mig. Men, ja, men du vet, jag var hemma hos Monica och då hade hon hade köpt ett par som var för små för henne. Så jag fick dem av henne. Ja, hon är ju görsnäll där. Hur kom ni på den här idén att ni skulle göra en liten grej och åka runt med?
Ja, men vi har ju så roligt tillsammans. Vi jobbade ihop nere i Malmö. Du kan fortsätta. Ja, alltså vi spelade revy i Arlövsrevyn. Och då delade vi sminklås. Mm. Och så hade vi så mycket att prata om. Och så skrattade vi mycket och så sa vi att det här borde vi berätta för andra. Mm. Och så tycker vi att det är så skoj att vara tillsammans. Mm. Så att det blev liksom ett måste, det blev ett behov av att fortsätta. Ja. Och Bea är jätteduktig på att komma med idéer och jag fångar upp dem. Monica är jätteduktig på att skriva. Så därför blev det en bra föreställning. Ja, alltså inte trodde man att man skulle vakna i morgon och känna sig att... Aj, det gjorde ont i ryggen. Och knäna och gammal. Vad säger du? Alltså, gammal. Du hörde på ordet. Gammal. Gammal, det är ett sammansatt ord. Nej. Jo, det hör jag att det är. Det är sammansatt av gam och mal. Ja, gam och mal äter, hur kul det är. Var får ni idéerna ifrån? Verkliga livet kan man väl säga. Ja, det kan man säga. Och just det här att kunna göra någonting roligt och positivt av att man är i en, att man har blivit lite äldre istället för att gå och sucka och säga att det är besvärligt, så har vi tagit tillvara på det. Absolut, ja. Alltså, man måste ju skratta åt det. Mm. Och vad är alternativet? Nej, precis. Helt enkelt. Mot att bli äldre menar jag. Mm. Har inte var ålder sin charm? Absolut. Ja, visst. Självklart. Självklart. Det är inte alls bara av ondo att bli äldre. Inte dugg, utan det är faktiskt ganska härligt också. Men jag menar, vi måste ju få skämta om det. Mm. Så är det. Några speciella tips till tjejer som sitter på tv nu hur de ska hålla sig fräscha vid hög ålder då, om det säger så då? Ja, det vet jag inte. Det... Skratta mycket. Skratta mycket, det är jättebra. Mm. Ha kul. Ja. Njut av nuet och förgyll det du kan förgylla. Mm. Ja, men det är bra. Mm. Det är en bra devis. Alltså vardagen. Mm. När helst man kan. Kvinnor i våran ålder, vad har de på fötterna? Ja, men de har såna här sandaletter och hur är det möjligt? Ja, jag bara undrar, vad gömmer de åderbrocken och stödstrumporna? men Askon, sa det är ju länge sedan, men hennes skor, eller skor, den passar perfekt. Oh. Men hon fick ju passa sig å andra sidan så hon kom iväg från festen före klockan 12, för då skulle ju hennes vagn bli förvandlad till en pumpa. Nu är det vi själva, alltså i den här åldern, som måste komma iväg från festen för ett tolv innan man själv ser ut som en pumpa. Vad vore livet utan skor? Vilka snedsteg man skulle ta? Vad vore livet utan skor? Inte mycket att ha. Vad vore livet utan skor? Ingen klackspark, ingen stäpp. Hur viktigt är det här med rynkkrämen som ni har med här nu då? Ohyggligt viktigt. Det är ju hela livet. Läser inte du tidningen? Alltså det spaltmeter skrivs om denna rynkkräm. Som vi vet, alltså både de som tittar på oss nu och vi vet, den finns inte. Det existerar ingen rynkkräm. Och ändå så tar den upp så mycket tid och är så dyr. Men det finns ett gammalt tips där. Ta en klänypa i nackskinnet så blir du slät i ansiktet. Ja, precis. Det gör vi också. Kom ihåg, en gång i livet så låg salvan i en blå plåta, så heter Nivea. Ja, men den dök till allting. Nu är vi snärjda i en djungel av liposomer, kollagener, syror. Ja, syror. Ja, men då, allting ska vara anti-aging. Ja, alltså det går trender i det, eller hur? Jag menar alltså, nu läste jag att det skulle vara soja i det. Och sjöalger. Och det heter primer och booster och serum. Va? Ja, men alltså det låter, förlåt, jag så att skrattar. Va? Det låter som du ska göra om badrummet. Det heter ju sådär. Ja. Vet du, jag fick en liten blå jätteexklusiv burk i present. Vet ni vad det stod på den? Det stod skin caviar.
den stod på en liten silverbricka i den här burken. Och så hade de skickat med en liten sked, en silversked. Och så små, små servetter av tyg som var perforerade. Och så skulle man då ta den här skeden och så ta lite sån här skin kaviar. Och det såg ut som små guldkorn. Och så ska man lägga på servetten och så skulle man liksom vrida ut. Då kom en liten droppe där som man skulle liksom... Vet ni, det luktar lite fisk. Jag kommer aldrig att ha råd att köpa en sån där burk. Så jag tänkte, vad tror ni om torskrom på ICA? Samma effekt. Ska vi prova? Ja, prova en gång. Ja, men alltså, annars kan man ju undra. Hur kan något som inte finns vara så gott? Ja. Och ändå köper vi. Ja, ändå. Alltså vi två har i alla fall badrummet halv, eller badrumsskåpet. Badrumsskåpet halvfyllt med sån här krämer. Ja, men man köper en. Och så smäller det så att man tar. Nej, det hjälper inte. Ja, då går man och köper en till, en annan sort. Och så, nej, det hjälper inte heller. Och så där håller man på, man är dum. Inget att göra. Ni är inne på det musikaliska här också då, så... Ni har ju otroligt mycket rutin. Hur bygger ni upp musiken? Vi har ju med oss en gudabenådad pianist som är så oerhört begåvad. Som vi alltid skulle vilja ha i bakfickan. Ja. Han heter Peter Tikkanen. Kommer från Örebro. En sån mångsidig musikant. Faktiskt. Och jag menar, det är Monica som är den som kan mest av musik i det här sällskapet. Jag sjunger ju bara, jag vet ju inte riktigt vad jag gör, men jag sjunger glatt och gärna och ja, mycket. Och bra. Men i alla fall, jag försöker lyssna på Monica och Peter och så. Ja, det vi har haft turen att få samarbeta med Peter, måste jag säga. Den här turnén som ni är på nu, har ni varit runt på många ställen? Ja, den här svängen blir det väl 10 platser som vi åker på. Sen så har vi precis nu, håller vi på och lägger hösten. Så vi börjar den 1 oktober. Ja, det gör vi. Mm. Och vi körde i höstas faktiskt också. 15 platser ungefär. Men Sverige är långt så vi tänkte hålla på ett tag. Ja. Gör ni några ändringar under tidens gång eller har ni samma program hela tiden? Jag kan inte säga att det har varit samma program någon dag. Aldrig samma program. Beror det på vad det är för publik i salongen eller? Ja, och lite infall och lite... Ja, men i stort sett är det ju samma. Men vi, nästa till hösten så pratar vi om att vi ska bygga ut lite, dra ifrån och lägga till. Stoppa in något mer ämne tror vi att vi kommer att göra. Men det börjar med, det första vi gjorde då var vi på 45 minuter. Och nu är vi uppe i 1,5 timme. Och vi vet inte riktigt hur det har gått till. Nej, det bara hände så. Det blev så. Men kanske är för att ni har så trevligt tillsammans. Ja, precis. Och med publiken framförallt. Alltså det bygger jättemycket på att vi får en bra kontakt med vår publik. Den är mycket, mycket viktig i sammanhanget. Har ni några speciella knep om det är en kväll där publiken är lite svårflörtad? Jobba. Ja. Det är bara att jobba. Mm. För att det händer ju. Men vi brukar få dem. Det brukar ju vara lite skillnad på folk i olika landsdelar. Ja, det kan man nog säga. Ja, det är det. Ja. Vi spelade i Stockholm häromdagen och då känner ju jag som verkligen är lantisen här och blev ju uppfödd i Stockholm men jag kommer härifrån. Så kände jag, hur ska det här gå? Liksom jag tänkte, stockholmare. Jag hade så fel. Det var toppen. Det funkar jättebra. Så att det brukar, man får bara känna efter. Och ibland får man göra lite tempoväxlingar liksom. Så och det är intressant också att bara vara, det är ju bara vi två, Peter. Alltså vi har ingen att luta oss, vi lutar oss mot varandra. Och det är inget, vi kan ju inte diskutera det medan föreställningen pågår, utan det är ju någonting som man känner att oj, idag är det så här. Mm. Och så försöker vi hitta vägar som gör att det funkar. Ja, det är jättekul. Och egentligen så tycker jag att rynkor är vackert. Och det menar jag ärligt. Alltså, jag tycker rynkor är vackert på andra. Nej, jag tycker att det är vackert. Men det är bara det i provytten med det där ljuset. De liksom strävar den bara ner. Alltså, man ser
så sur och tråkig ut. Men skulle hela livet vara skit? Nej, absolut inte. Men om du tänker fortsätta så här så kommer vi vara snyggast när vi hänger upp och ner. Och vem har bestämt hörni att det här som... Det här skrynklet här ute, att det ska kallas för skrattrynkor. Jag menar, så kul var det inte att få dem. Sluta gnäll, Monica. Det är lite för söta, dina skrattrynkor. Ja, nu ska jag säga, annars jag tänker berätta en historia. Ja. Det var den här damen som kom till ansiktsterapeuten. Hon skulle ge en ansiktsbehandling. Och började naturligtvis genast att klaga på sina skrattrynkor. Och då säger den här... välmejkade, släthyade 30-åriga terapeuter. Oh, snälla Lara, tänk på att en vindruva och ett russin, det är precis samma sak. Ja, det kan ju hända, svarar då den här damen. Jag menar, en vindruva har ju åtminstone framtid i ett glas vin eller på en ostbricka. Ett russi har i bästa fall framtiden i huvudet på en tjock lussekatt. Blekta tänder, silikon, storlek 36. Var kom idealet från? Vem gav oss komplex? Vackra händer, rosig hy, sexig sval och skön. Evigt ung och evigt ny. Men du, vi tänker på miljön. Jag går upp och jag går ner. Vet du fanken om jag orkar mer? Ena dagen så är det Atkins som gäller här. Nästa dag så är det jättekass, usch, vilken kall dusch. Droppen dripp och droppen drapp, snart så svettas vi i kapp. Termostaten har något glapp, finns där ingen on och knapp. Dö-dö-dapp, dö-dö-dapp, dö-dö-dapp. Vi öser på med vitaminer, mineraler. Det är mirakelmelodik. Vem på tidningarna vet och kan, de har en trogen stor publik. Vi är för feta. Vi är för feta. Är du ensam igen? Är du singel igen? Slå på datorn så ordnar det sig. Du får träff på ett kick, fixar du med ett klick. Och där finns någon som passar just dig. Jag är en magnet, sexy, vild och het. Thank you.
Yeah.